Europa tecknar fler avtal än någonsin, men har mindre inflytande än på decennier. Det låter som en motsägelse, men det är det inte. Det är kärnan i Europas strategi just nu. Europa försöker påverka världen utan att bära kostnaden för makt. Och frågan är inte om det är moraliskt rätt. Frågan är, fungerar det? När Europa inte sitter vid de bord där krig, säkerhet och makt förhandlas, försöker man påverka på andra sätt. Inte genom militär styrka, inte genom avskräckning, utan genom partnerskap, handel, avtal. Europa ger inte ingenting. Europa ger något annat. Men något annat än vad då? Egentligen. Ser man mönstret blir det tydligt. Fler handelsavtal, fler strategiska partnerskap, ökat fokus på Latinamerika, Indien, Afrika och Indo-Pacifik. Det är inte en symbolpolitik. Det är inte tom retorik. Det är ett medvetet försök att viga inflytande utan konfrontation. Marknaden blir verktyget. Reglerna blir språket, stabiliteten blir erbjudandet. Men här uppstår problemet. Inflytande uppstår inte av sig självt. Partnerskap är aldrig neutrala. De är alltid asymmetriska. Motparter prioriterar sin egen säkerhet, sin egen strategiska autonomi, sin egen handlingsfrihet. Europa erbjuder tillgång till marknaden, till kapital, till regelverk. Men Europa erbjuder inte skydd. Och i internationell politik är det skyddet som ytterst avgör lojalitet. Handel skapar beroenden, men beroenden är inte detsamma som allianser. I en kris prioriteras alltid säkerhet före ekonomi. Alltid. När riskerna blir verkliga, när kostnader inte längre är abstrakta, är det inte handelsvolymer som avgör vem man står med. Det är makt och förmågan att använda den. Strategiskt inflytande kräver något mer. Förmågan att bära risk, att acceptera kostnader, att ta friktion. Utan risk finns ingen kraft. Europa erbjuder stabilitet, men undviker konfrontation. Partnerskap fungerar bäst när de kompletterar makt, inte när de förväntas ersätta den. Detta säger något om Europas självbild som normgivare, som regelmakare, som stabiliserande kraft. I en annan tid hade det varit tillräckligt. Men i en värld som rör sig mot öppen maktpolitik är stabilitet en svag valuta. Europa agerar som om inflytande kan förhandlas fram. Men i praktiken måste inflytande först etableras innan det kan förhandlas. Partnerskap är inte fel. Handel är inte oviktigt. Men utan en egen maktbas riskerar de att bli ett sätt att skjuta upp svåra beslut snarare än att påverka dem. Så den verkliga frågan är inte om Europa söker partners. Frågan är om detta är ett mellansteg. Eller om det är slutstationen för Europas strategiska ambitioner.